Stefan Andersson från Fasab, ni är en av sponsorerna här på Åhus Beach. För det första, vilka är ni? Fasab är ett lokalt entreprenadbolag inom mark, fastighetsskötsel och även lite inom byggnation. Det finns Kristianstad, Hässleholm, 5-6 mil runt omkring. Det är vårt område. Och ni är väldigt starkt förknippade med föreningar och idrott generellt. Vad har ni för roll på Åhus? Vi är ju en del här och investerar i den här fantastiska turneringen som ni kör här. Och det känns ju jättekul att kunna bidra och vara med och hjälpa till. Ni har en annan knytning också till Åhus. Ni har ju varit med och byggt upp vårt nya stora landmärke här. Åhus Seaside som vi kan se bara härifrån. Jajamensan, där är vi en av tre entreprenörer som har varit med och investerat och byggt upp detta hotellet. Så det är en rejäl investering, men det är riktigt roligt. Mm. Och när du kommer hit på beachen, nu är det tidig morgon, matchen har precis startat igång. Vad får du för känsla då? För du är ju själv gammal idrottare. Och domare. Och domare, ja. Ja, men det man möts av här, det är det man vill se när man kommer hit. Det är ju glädje. Glädje, ungdomar, rör sig och ha kul. Det är det första som man får den känslan och det är härligt. När man är en företagare och sponsrar den här typen av ungdomsverksamhet som det här främst handlar om, så har det kommit mer och mer krav från företagen att det ska finnas saker som hållbarhet och så vidare med. Vad är er take på det? Det köper vi och vi liksom sponsrar inte bara för att man ska sponsra, utan vi vill ha någonting tillbaka när vi investerar. Och vi ingår ju i Eleda-koncernen och där utgår vi från riktlinjerna i FNs globala mål när det gäller hållbarhet och miljö och mångfaldighet också. Mm. Det ska liksom finnas alltihopa. Finner du att vi har det här på Åhus Beach? Det är uppfylld med garanti alla kriterier här. Det är riktigt trevligt att vara. Tack Stefan. Tack. Då ska vi njuta av den här femte dagen på Åhus Beach-fotboll. Välkommen. Tack så mycket.